Under ett pågående Zoom-möte så kan man låta sina deltagare svara på en enklare form av omröstning, en så kallad poll, eller svara på ett quiz som har korrekta svar inbyggda. Och att skapa ett sådant, det gör man enklast på adressen hkr-se.zoom.us. Där under meetings så finns det en flik som heter polls-quizzes. Därunder så kan du klicka på create för att skapa ett nytt sånt här polls eller ett quiz. Och då tycker jag att du ska klicka i den gröna advanced polls and quizzing. Det som skiljer mot den gamla som bara heter polls, det är att den gröna har många fler frågetyper som du kan använda dig av. Polls och quizzes som du skapar på hemsidan hamnar i den här listan. Om du dessutom klickar på enable för något av de här så blir den åtkomlig i alla dina Zoom-möten. Både ditt personliga mötesrum men också dina skapade schemalagda möten med en slumpvis adress. Du kan klicka i enable för upp till 10 av polls som du har här i den här listan. Nu har jag ju bara en här. Du kan ju skapa fler polls än 10 stycken, men du kan alltså bara enabla dem, göra dem åtkomliga upp till 10 stycken samtidigt. Så här ser de olika frågetyperna ut. Och nu kommer jag visa väldigt snabbt så att du får en överblick av hur det ser ut för deltagare som svarar på de här. Först har vi då en single choice, bara att välja en. Multiple choice. Sen det som heter matching, där har man en drop-down där man kan välja. Efter det så har vi något som heter rank order, där du väljer själv vad du vill skriva i kolumner och rader. Och där man får en matris på det här sättet som man kan fylla i. Efter det har vi en textrespons på upp till 500 eller 2000 tecken på en längre textrespons. Sen finns det någon fill in the blank som du kan göra. Sen har vi en rating scale, alltså där du kan ha en siffra från 0 till 10 eller 1 till 5, eller något där du själv väljer. Och så här ser de ut när du skapar de olika frågetyperna. Och det som är till vänster är hur det ser ut när du skapar den, och till höger är det motsvarande hur det ser ut när den fylls i, alltså det som vi precis såg i filmen. Så här har vi single choice, multiple choice, matching, det var det här med en drop-down-meny. Rank order, det var det här med rader och kolumner och en matris. Short answer, en kort textrespons. Long answer, en längre textrespons upp till 2000 tecken. Fill in the blank, där du skriver någonting och sen så fyller deltagarna i det saknade ordet. Och allra sist så fanns det rating scale. Där du kan ha till exempel sätta ett betyg från 0 till 10 eller 1 till 5 eller hur du vill. Och där du kan namnge det lägsta betyget vad det betyder och det högsta betyget. Under tiden som du skapat quiz så kan du alltid klicka på de tre prickarna. Och sen make it a quiz and set correct answers. Det är alltså så du gör det till ett quiz. Där du kan sätta de korrekta svaren genom att klicka på set answer för varje fråga som du har gjort. Nu har jag bara gjort en fråga i det här exemplet. Men då hade jag klickat på set answer och sen så hade jag klickat i Berlin. Hoppas det är rätt.